Det är ju en tjurrusning i halvledarbolaget Nvidia i den amerikanska förhandeln. Aktien ser ut att lyfta runt 25% vid öppning efter en stark rapport. Spridningseffekter ser vi även på Stockholmsbörsen. Här i studion nu Christopher Barrett, förvaltare av Swedbank Robur Technology. Välkommen hit. Tack. Nvidia räknar med att försäljningen kommer landa på runt 11 miljarder dollar under innevarande kvartal. Över 50% bättre än väntat. Vad säger du om den här rapporten? Ja, det var verkligen en wow-rapport som nästan alla säljsidan skulle säga. Förväntningarna var på en bra rapport och det var nog nödvändigt att det skulle komma en bra rapport. Men det här slog i stort sett allas förväntningar. Mm, vad var reaktionen då när du såg den här? Ja, det var ju nog just wow. Men vad säger du då? Är AI hela förklaringen till varför det går så bra för bolaget? I stort sett är det det. Sen hör ju AI ihop med det, hela deras affär. De började ju bygga den här plattformstänket med AI redan 2006 med sin CUDA-plattform. Mm. Men ser du att Nvidia kan möta den här efterfrågan? Så Nvidia är ett fabless-bolag. De producerar inte chippen själva. Utan i stort sett alla chip i den här mest avancerade klassen produceras av TSMC i Taiwan. Och de ska kunna möta efterfrågan. Nvidias finanschef sa i rapportdiskussionen att de har redan lagt orderna och förväntar sig att det kanske fortsätta vara den här beständiga höga nivån. Mm. Det här är ju ert största innehav i fonden. Hur agerar du nu? Är det dags att ta hem lite vinst när aktien rusar 25%? Oj, normalt skulle jag aldrig svara på det, men i det här fallet är det så att vi har ju limiter och den kommer slå i 10% om nu när förhandeln fortsätter i riktiga handeln. Så vi är nog illa tvungna att sälja. Som tur är så är det ju ett av världens mest likvida bolag nu. Det finns ju ett stort intresse kring det, mycket handel. Mm. Men vad säger du då? Kan Nvidias aktie fortsätta på de här nivåerna? Vi har ju sett en otrolig kursutveckling redan innan gårdagens rapport. Precis, det är ju det här som är det svåra och ingenting jag vågar se om. Bolaget har gått väldigt bra, de är väldigt välpositionerade. Men det är svårt det här med aktier. Man har ju vetat om att det är bra tider och nu visar man att det är bra tider. Vi får en aktiekursreaktion, men det är mycket som ska hända runt omkring för att det ska funka. Mm. Men bolaget var ju optimistiska och det låter ju ändå som att de kommer kunna hålla uppe den här efterfrågan och leverera på den. Jag noterar ju också spridningseffekter, uppgångar bland annat i svenska Atlas Copco. Ser du att det finns när det kommer spillövereffekter i andra bolag? Ja, som vi sa, vi vet att de att AI är stort och nu kanske det är ett bevis på att det är just nu i alla fall större än vad vi trodde innan. Men det är ju flera bolag i värdekedjan som tjänar på det här. Bakåt så är det ju TSMC i Taiwan då, men även deras underleverantörer kanske som ASML, BE Semiconductor och ASMI som alla är nederländska bolag. Sen är det ju också bevis på att det här kapitalinvesteringarna i clouden och AI fortsätter så som kunderna, så som Google och Microsoft verkar ta det här på allvar och gasa på ordentligt. Mm. Är det här andra innehav i er fond? De flesta är innehav i fonden. Stort tack Christopher Barrett för att du kom hit idag. Tackar.